Där har vi han. Mannen, myten, kanaljen. Kanaljen, min son? Mm. Vet du, kan inte förneka. Santa. Ursäkta att jag var sen förresten. Jag var hos tandläkaren och du drog ut lite grann på tiden. Vi har lite av en beef på gång. Hur fan beefar man med sin tandläkare? Vi är av lite olika åsikt. Jag hävdar att mina tänder är fula och vill att han fixar dem, medan han anser att de passar mitt ansikte. Vems fighting words? I alla fall, hur är det med du? Jo, jag fick den här rollen i reklamfilmen. Vadå, bilreklamen? Fan, ska du ta alla roller som vi båda provar för? Vadå, du är inte intresserad av det? Du vill inte göra reklamfilm? Nej. Eller jo, eller jag vet inte. Jag menar, det är pengar. Självkänsla. Du har ju fått några tv-grejer, någon kortfilm som inte jag har fått. Och jag fick den där independent-filmen förresten. Ja, Dead Aquatic. Mm. Men för fan, det var ju min grej. Det var ju som klippt och skuren för mig. Ah, det var så det var, ja. Det var du som nämnde den. Men vad fan, hur har du fått flera reklamfilmer och kortfilmer och grejer som jag inte har fått? Inklusive den där reklamfilmen där de klippte bort mig för att testpubliken mådde illa när jag käkade frukostplingorna. Jag har väl inte ett lika kommersiellt ansikte som du har, antar jag. Nej, de i den filmen letar väl efter något mer obehagligt androgynt. Mm, de kanske helt enkelt inte vill ha någon som var så lufsig. Ja, eller så var de ute efter någon som var lite mer sliskig. Mm, eller så behövde de bara någon med lite mer pondus i rösten. Mm, eller så letar de efter någon som har ett lite mer råttaktigt utseende. Fy fan. Fred. Hur går det med teaterreplikerna? Jo, det går bra. Jag gillar de där replikerna. Han säger, jag skiter i våra barn. Mitt hat till dig är mycket starkare än min kärlek till dem. Är det så du ska säga det? Nej, vad fan. Alltså, jag kommer säga det annorlunda on the night. Ja, men typ, jag skiter i våra barn. Mitt hat till dig är mycket starkare än min kärlek till dem. Du måste vara mycket mer konfrontativ. Jag skiter i våra barn! Mitt hat till dig är mycket större än min kärlek till dem! Jag skiter i våra barn! Mitt hat till dig är mycket starkare än min kärlek till dem! Jag skiter i våra barn! Mitt hat till dig är mycket starkare än min kärlek till dem! Jag skiter i våra barn! Mitt hat till dig! Mitt hat till dig! Mycket starkare! Mycket starkare! Mitt hat till dig är mycket starkare än min kärlek till dem! Än min kärlek till dem! Min kärlek till dem! Skiter i mina barn! Jag skiter i våra barn! Jag skiter i våra barn! Jag skiter i våra barn! Ja, det där blir nog bra. Mm. Någonting annat nytt? Ja, jag ska på provspelning imorgon. Betalad roll. Det var som fan. Alltså, till vadå? Vem är det som kastar den? Greta Bagge, såklart. Ah, of course. Du, jag ska bara ringa ett samtal. Är det lugnt? Ja, ring på. Tjena, det är Peter Hallin här. Hallå. Allt väl? All right. Du, jag hörde att det var en film som du höll på att kasta just nu som jag kanske skulle kunna passa till. Nej, men vad fan? Ge hit telefon, jävel! Ja, men lät att bli arg, fan slut. Greta, jag ringer upp dig sen. Ignorera! Jävla idiot, ska slå dig.